Nästa moment på gång och det är luftvärnet som ska visa upp sig. Och vi har besök här från LV6 i Halmstad och de ska själv berätta vad som händer. Ja, det vi ser nu framför oss, det är en pansarträngbil och det är själva robot 70-gruppen. De består av 7 man och de rullar fram nu i stridsställning som är förrekad. Vi får fler sen. Och det ni ser framför nu, det är urlastning och chefen hoppar ut och de har då gett order för stridsgruppering. Här har ju varje man har sin uppgift och de vet exakt vad de ska göra för att få så snabb gruppering som möjligt. De är där borta. Varför är de där? Varför är de inte i mitten? Klättra upp på staketet och luta fram där.